Ja, här har vi alltså köpt en 65 TD som vi inte visste vad det var. Jag köpte den som en 95, men ett känt öga med 65 TD ser att det är ingen 95 när öppnar huven, det är en 96. För den har dubbla termostater och generatorn på den sidan till skillnad från 95. Den är ställd för att AC-kompressorn har skurit, som vi ska försöka få loss, tänkte vi, och generatorn har fastnat. Så vi är här, vi har ställt in den i en varm och skön verkstad, så vi har nu legat där nere och bytt bränslepump. Förpump, för den går inte. Och han har inte kört och startat på säkert 10 år. Så här är den gamla pumpen som är antagligen trasig. Jätteenkel att byta, behövs bara lite sån här och en fin verkstad. Så bytt man den, så den ska vi bygla och försöka lufta för att få fram soppa. Vi har med diesel, vi har med allting vi behöver ha. Så att vi får se, de har försökt att igång för några år sedan, men misslyckats, och nu är det tydligen omöjligt som det sägs, men det är inte det. Bilarna har oförskämt dåligt rykte, de här, de är väldigt, väldigt bra. Jättebra bilar. Så vi slår i lite fräsch soppa och hoppas att det inte är djungel i tanken nu av alla alger som de har växt. Men vi har lite fint blankt bränsle här som vi ska i. Med lite tvåtaktsolja också, så nu jävlar ska vi. Nu blir det åka av. Jag tror du skulle vara engelska nu, alltså. Jag skulle säga, ja, nej, jag kan, nej, det här är för svenska. Engelska finns så många som härjar om den här skiten. Jaha. Men 6,5 liter i Sverige har så förbannat dåligt rykte, tycker jag, på alla forum och där. Och det är bara skit, skriver alla. Ja, det är ju upp till dem då. Jag tycker att det är bra om man kör det som man kör lastbil. Man får inte köra som om man kör någon jävla liksom Volvo 240 med kepsen bak och fram, för då går de ihjäl. Och ha koll på grejerna, byter och servar, då är de snälla. De går rart då. Nu ska jag bygla förpumpen, tänkte jag, för att se om jag får fram någon sån. Och det gör man här. Då har man lyft den. Man lyfter locket här. Här sitter ett bränslepumpsrelä, då tar man den. Så tar man ett gem här. Så lyssnar man noga nu. Det här är GoPro, så hör ni inte ni kanske. GoPro-pumpen. Sen gör man så här. Det börjar redan flöda duktigt här, soppa. Så vi stänger av lite här, så han får gå lite igen. Det här är ju bara nu att han har varit tom på soppa. Annars brukar man inte behöva lufta, han brukar bara vara vrida igång. Nu kommer det luft, det hör man på pumpen. Sitter även en kran här, då tömmer man botten på filtret på vatten och skit. Då öppnar man den här kranen bara. Den här originalfilterhus. Sen har vi en liten grej, att där bilen står, den står inte hos ägaren. De säger att han har gått på aspen. Vilket är väldigt konstigt, för aspen är ju bensin. Helt, ja, helt. Men det luktar ju diesel, sur jävla dieselommet. Så det, jag tror att de menar att han har gått på miljösoppa. Därav så tror jag att det kan vara lite skogsodling i tanken. Ah, vi har ju lite sås fram nu. Frågan om vi ska försöka få någon glöda och så veva lite. Vi gör så här, vi har våran bygning kvar. Nu är det här allt, det är fel polvändning på batterierna, det är tydligen ombyggt på här. Så vi har lite gjort så här bara med en jord där, så det ska räcka till. Så nu provar vi att köra med våran bygning i, för då går ju den hela tiden. Annars kan han stå så här, du kan gå och dricka kaffe, så kan han få stå och veva. Det gör inget att han cirkulerar soppa. Jag har inte lyft något filter, jag har inte provat, ingenting är liksom rört. Det finns ingen fläktrem, men man skulle se tanken att vi ska kunna köra den genom vallen bara här, sen tar jag dolly. Nu ska vi se om han glöder. Och han glöder nu med nya batterier. Jajamän. Jag provar när han har glödit klart. Kablar. Ja, det var inte mycket till skicka i det där inte. Det var inte bra med nyladda batterier. Det var inte mycket snurr i dem där. Nu hör man att pumpen undrar att det blir ett annat ljud i den. Så att antingen så kommer det mycket luft. Eller så kommer luft. Det borde vi inte göra. Det fyller på ganska mycket där. Ja, det gör det. Man hör att han liksom...
Vi har ju vår eminenta Julas booster. Ska vi ta den? Det är klart vi gör det. Nu pepar han. Nu slaktar den här. Ska vi stå som en kvast här egentligen? Det gör du ju inte. Oroliga för att få diesel. Vad är det här nere på ramen? Tömmer vi ur filterhållaren på lite. Oh, det är bara vatten. Nej, det är okunskap. Han är inte slut. Det är att batterierna var borta. Han vet inte var övre dödläget är någonting. Så tändningen står nu i ett limpom. Så han måste gå några gånger. Sen fattar han. Då kommer han bli mycket snällare. Så han måste gå igång och lära sig lite vart han är. Liksom, i det. Så det är oftast det som är problemet. Och vi har ingen fläktröm på oss. Vi kommer få felkoder på massa herrjösses grejer med solenoider och till vakuum. Och... Men ja, vi luftar lite till. Det är någonting, jag tror han är full med skit i tanken. Eller kan det vara den berömda FSD-boxen? När de bytte en gång på den här, man sitter på kylplatta där fram på ramen. Så. Ja, det kan vara den, men det har vi en extra med oss. Så det är inga problem. Han svarar ju på gasen när han har gått. Han går nu i lid på. För allt, alla lampor verkar som att han... Frågan är om vi ska... Om vi ska ta en liten boost med min lilla grej där. För det vart ju lite skillnad. Ja, det vart det. För alla de som inte tror på det här skylten. Han ska pipa till. Ja, han gjorde ju det. Han känner att jag belastar. Ja, när du belastar. Med rödning nu, då känner han nog att nu kanske. Nej. Jo. Han kom. För pumpen under låter inte bra. Jävla dröm alltså, som en midsommardröm. Vilken pärla. Brandsmol som de hade sagt just nu. Sätter vi bara järn in och snövallen, det kanske inte står och skottar. Vilken pärla. Nu kan vi se, det kanske så inte bilen bara sop säger det bara. Jag är påhärjad med bilen. Jag har stycken och kört på skogen och haft sig som jaktbil, så jag vet inte, han är väl inte speciellt serva. Kanske. Det är på full, det är perfekt. Ja, som man ska vara. Pärla. Pärla. Den ser panelfiltret. Sen kom det ett nya 98 med runt tonfilter, det har jag på den där 95an. Det var mycket bättre än den där panelfilter. Nu ska vi vara lite rediga på den här än. Den ska ju frikoppla. Så jag vet inte riktigt vad fan. Men jag har slägga med mig lite rädd och lite fel. Och den där har ett OBD2-uttag för att felsaka. Här är en OBD1 också, för jag har OBD1-täcket med mig. Så jag skulle kunna kolla om man inte gick igång vad det var. Men det är OBD2 ju, för det är 96, och jag trodde det var 95 när jag köpte den. Men det visade sig att det var så, var ju inte fallet. Jag
skruvade på den här skivan, så det är liksom därför jag körde. Det finns en som har haft en gammal rem och skurat av och sen. Men det finns ingen, den här är nog jävligt ihopruttning. För de har ju varit på slaget på honom. Det konstiga är att kompressorkopplingen här, den rör sig. Så den är inte nypen i kompressorn, utan det är lagret till den här som är nypet. Det är jävligt skumt. Känna lite på the generator. Den lilla jäveln här. Det är samma de har varit på här med allt möjligt. Nej, den sitter som berget. Ja, men inte de här kramparna. Ja, man har varit på med allting och slag här, så det är därför jag också gör det. Nej. Jag vet ju hur det blir. Det skulle ju bara bli reservdelar, men det blir ju så att man sätter fart på den här istället. Tanken är att det skulle bli plogbin, men den... Ja. En jävla pärlare här. Mm. Har du sett julbultarna? Vad roliga när man får vara här i en torv någonting. Ja. Jag ska försöka få den en sån och få med mig hem så jag kan göra en hylsa. Backljus, de fungerar så jag. Ja, det såg jag. Vad tända. Ja. Och det finns en kåpa också. Bakläm, helt rostfri, jättefin. Dock från en grön, han hade en grön också. Nej, bilen är inte så fin nu, men den har varit bra en gång. Då säger alla, det är klart som fan den var ny, men ja, de som förstår den här bilen fattar vad jag menar. Den är inte liksom, den har gått på en gård, den är inte våldtagen av några 14-åringar som flyger med liksom. Vad jag vet. Det är ju liggunderlaget i verkstaden. Ja, den kan stå där. Den kanske du ska få en kamera för till. Exempel att bränslepumpen slutar fungera. Ja, det brukar oftast vara oljetrycksgivaren som den är underdimensionerad, så den går ihjäl då. För att den får ta all last till förpumpen. Då kan man relämata, man kan göra på alla möjliga sätt. Men då klipper folk och klistrar och har sig, och då funkar det inte. Och, nej, det är okunskap alltså. Tyvärr, mycket så. Så där startar aldrig när det är kallt, säger alla. Fan, minus 30 grader den där blåa, den går igång på ett varv. Har man schyssta spridare, schysst bränsle, glödstift, allting i ordning, det är inga problem alltså. Men man måste köra snällt. Man kan inte, det är ingen liksom Cummins som alla ska ha, men jag vill inte ha en tröska, jag vill ha en V8 Intercup. Ja, det är lite mossa här, men den går att polera bort. Kolla vad blank det blir. Det är fin den här bilen. Vi har lite slatt Redline RL2. Jag är ju inte för Redline, jag är för att ha en slatt tvåtaktsolja i varje tank. För att en gammal slitare sån här i spridarna och pumpat, han går så tyst och fint om man får i lite tvåtaktsolja. Och så kommer folk säga att nej, men det går inte för det skiktar sig. Det gör det inte, för jag har provat i avskruvade kolaflaskor och helt i och låter stått. Och det skiktar sig inte, tvåtaktsoljan, för diesel är ju också olja. För det är för dålig smörj alltså i dagens diesel. Så vi tar den här Redline till det här. Så.
Nej, den la jag i den. Ja. Nej, lite efter en sprid eller en lyfter. Vilken pärla. Vilken pärla. Ja, så fint så. Alltså, han verkar gå. Han drog direkt i lådan. Det är, jag har inte förväntat mig något, men det är en Chevrolet. Johanna har ju tjatat hela helgen om att åka med. Hon har tjatat hela veckan. Filma henne, det är förstående sambo. Vill du prick där borta? Hon vill liksom inte vara med, hon går undan. Hon vill inte visa sig med de här fordonen. Jo, hon... Jag frågar kanske inte Tjormen-bilen inte åker så mycket, men nej. Mm, nej, ja. Nej, den har vi inte. Den är kanske här vi kör en bil. För nu har vi 94, 95 och 96. 94, den finns ju lite kallstarter på min kanal på film, men det kanske vi kan göra någon film. Folk får ju liksom, det får man säga som alla YouTubers, kommentera om ni vill ha fler 6,5 liters filmer. För det finns 6,5 liters grejer. Vi pysslar med det. De är bra. Jag brukar tänka så här. Om det hade varit så jävla dåligt 5,7 jag känner den skit. 6,2, 6,5 och de är så jävla dåliga. Varför sitter de då i militärens alla humrar, marina grejer? Alltså sitter det i en sån plattform, då vet man ju att då är det någorlunda. Men alltså det är inte svårt. Man kan volda sönder vilken bil som helst alltså. Så säger alla, det ska vara kummis. Det är mycket möjligt. Ja, det har aldrig tilltalat mig. Jag kan erkänna att jag tycker Dodge pickupen är fina. Jag har haft mycket Dodge-vänna, jag har Ford med. Alltså det, jag är inte märkesberoende så. Men jag har aldrig blivit tilltalad av Cummins. Effekt är helt ointresserad av. Jag kan lika gärna 6,2 utan turbo. Spelar ingen roll. Det går att ta den på två ställen. Man kan ta den här och där uppe. Vi tar den där. Så. Och den här kabeln är den till batteriet. Man kan byta den här om man vill också sen. För den här är underdimensionerad skit. Så gör vi så här nu. Men det fanns ingen stöpa i. Nej, jag ser inte vilken tillverkare det är. Bara en? Ja, en räcker. Bra.